Vad får du lov att vara? Jag tar en starköl, tack. Jobbig dag? Ja. Berätta. Så, ting speciellt. Jo. Kom igen. Okej, ja. Ja, jag kan väl berätta då. Jag är väldigt förtjust i en tjej. Jag har hållit på ett tag nu och periodvis verkar det som att hon är intresserad. Vad är då problemet? Jag tror inte hon känner samma sak. Hur vet du det? För vi kommer liksom ingen vart. Jaha. Så fort det börjar bli någonting så ligger hon tillbaks och blir tyst. Precis som bara vill vara kompis eller någonting. Jag vet inte. Det är bara så himla jobbigt. Jag vet precis vad du behöver. Spotta. Den här drycken kan ge dig vem du vill. Va? Vad menar du? Den som dricker den här drycken kommer att bli stört förälskad i dig. Ja, du driver med mig. Tro mig, Tobias. Jag kan försäkra dig om att den funkar. Vad ska du ha för den? Huset bjuder. Plötsligt, nu visste du mitt namn. Hej. Kul att du ville komma. Ja, självklart. Jo, jag måste ta ett telefonsamtal. Det är ingenting, det är bara jobb. Men det är lite viktigt. Så. Ja, det är ingen fara. Klart får göra det. Nice. Dåligt planerat. Nej. Förlåt. Jag vet så, förlåt. Jag tänkte att jag skulle ta och beställa. Bara ett glas juice. Inget mer? Nej. Ja.
Visste du att jag skulle vara här, eller? Behöver inte checka in på Facebook. Fattar du hur obehaglig du är? Känslor är... Det är över, okej? Okay? Det är aldrig över. Det är slut. Nej. Fatta hintan. Hej. Det här är... Det han som heter nu? Det här är Emilia. En gammal bekant. Ja, Tobias. Bekant. Är det så det heter nu? Kan vi ta det här sen? Jag är lite upptagen. Visst. Tack. Jag ringer dig sen. Hon verkar ju vara trevlig. Alltså, gud förlåt. Nu blev det jättejobbigt. Åh, nu har jag bara förstört allting. Och hon bara... Och så. Det är ingen fara. Hej, här är min stalker. Trevligt träffas. Nej, jag menar inte så. Jag menar inte... Alltså, hon är verkligen inte... Hon bara... Vi var ihop i typ... Jättekort tid. För typ ett år sedan. Och hon kan bara inte... släppa det. Hon fattar inte att det är över. För det är verkligen över. Det är ingenting mellan oss. Alltså hon och inte... Jag menar... Förlåt, jag ska bara sluta prata nu. Jag visste inte att... att jag är bi. Ja. Jo, nej. Det var lite det som jag... Som jag ville prata med dig om. För att... jag märkte att du typ... Gillar mig? Eller? Ja. Gör? Ja. För jag... Känner typ samma sak. För dig. Okej. Är det okej? Ja. Ja. Jag vet att jag kan verka så här. Jag har svårt att uttrycka känslor. Jag trodde bara att du inte var intresserad. Jag var jätteorolig över det. Jag måste verkligen ta det här. Ja, men gör det. Det är ingen fara. Två minuter. Ja, du kommer skynda dig att ta samtalet bara. Vad fan tror du att du håller på med? Nej, ingenting. Va? Eller? Du ska låta henne vara i fred. Så gå härifrån, ta bort hennes nummer och aldrig höra av dig. Hon är min. Fattar du? Hon tycker inte om såna som dig. Hon är lesbisk. Alltså hon sa nyss att hon... Det är bara så galler i huvudet på henne. Men du får gärna inte... Alltså, drick gärna... Nej, du kan inte dricka. Ställ ner i glaset. Nej, men dra åt helvete. Nej, men idiot. Nej, drick inte från det. Jag tror det är bäst att jag går nu. Okej, det gäller mig. Nej, alltså, nej, inte till något. Alltså, du kan nu. Kom igen. Tror du var lesbisk? Vad håller du på med? Jag vet inte, hon bara... Vad är det som händer? Alltså, det var inte meningen. Vad var inte meningen? Jag fick någon jävla dryck igår och så, av en kille som hällde i... I juicen? Alltså, förlåt, jag var jättedesperat. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och, alltså... Du försökte droga mig. Nej, verkligen inte. Alltså, det var inte. Inte. Nej, alltså. Onda? Alltså, nej, alltså, det var inte meningen att det skulle bli... Vad fan, alla? Snälla, Mina, snälla. Mina, det var inte meningen, förlåt!